men de har inte samma sida som Adam och jag. För de har deletat spelet. Slap me do the impossible quiz. Or nobody can KO answer. I'm good at this, okay? Yes. Don't click on the answers. Hå var det? Ja. 27, ja där, 17. Hammare. Blå, orange, grön, grön, gul. Masterpiece. See. Watch carefully then. Skip brown. Och lives. Och shoe polish. Artifacy. Go to 28. Abundance. Egg mayonnaise on here. Dun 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 dun. Woof woof woof. Baby sham and human faces. True. Dun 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 dun. A walk. Of course not. Mary Rose. Hur kan du veta? Cough drops. Dun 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 dun. Afro. Den här kan inte jag. 42. Den då? What answer? The life in the universe and everything. 41! Is that 42? 41. Varför står det inte 41 där då? Klicka vilket... Try again. How many holes is in a pool? Oh, 4. Nobody think can. KO. The answer. On here. Dun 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 dun. Shut up. An elephant. Dun dun dun. Fel. Oh, vad gör jag? Tang. Torch. Horse. Hur många gånger har du spelat det? För många gånger. H. 17. Den. Blå. Orange. Grön. Grön. Gul. Masterpiece. C. Watch carefully. Den. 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 Och så sen. Den. Sen. Shoe polish. Artifacy. Kopi 28. Abundance. Egg mayonnaise on here. Dun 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 dun. Dun. Och baby shaman human faces. Dun. Go away moose. Elephants don't like mice? No. If you press the button, game over. A walk? Of course not. Mary Rose? Cylinder. Dun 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 dun. Afro. Baby sham and human faces. No. Dun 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 dun. Ja, jag dog. Ja, hon dog. Hon inte fortfarande prata tydligen. För att jag är en spöke just nu. Vart är du då?
Jag är över dig, men du kan inte se mig för att inte alla kameror kan se spökar. Men du kan höra spöken. Det låter som det kommer därifrån dock, men ja, inte säker. Men jag tycker jag ser någon som ligger där. Du kanske borde begrava mig. Nej, jag lever! Jag begravde dig i golvet. Aj! Aj, jag lämnade. You little evil. I'm not evil, you're evil. I came back to life. I was reborn. Nej, done. Bananas. Och äggmajonäs. Ton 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 ton. Woof. Baby, show me your faces. Go away, mice. Mice, go away, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah, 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 yeah. If you press the button, the game is over. A walk. Of course not. Mary Rose, cylindrical adventure. Don't touch pink. Det kanske borde du har en det finns något guide-video kanske. Jag tänker inte ta en guide. Jag tänker ta en guide. Tillbaks i nästa video. Hejdå, vi ska köra igen som ni vet. Den här gången ska vi vinna. Jag vill bara veta den där 42.